Det är RM-semifinal på gång. Norrköping Dolphins ska spela mot Polisen Basket. Jag står här med Jacinta och Milat från Polisen. Jacinta, hur känns det inför matchen? Nervöst, men ändå ganska peppad. Vill vinna, såklart. Så det är bara att köra liksom. Har ni mött på Norrköping förut? Cirka 2 år sedan, om jag minns rätt. Minns inte riktigt hur matchen gick, men vi får se. Milat, vad är viktigt? Vad måste ni göra nu för att vinna? Spela defense, bra defense, hålla ihop gruppen och anfall, göra rätt och peppa varandra. Vilka är favoriter tror ni? Polisen. Härligt, tack så mycket. Tack.